Nästan varannan anställd på den administrativa sidan får sluta när UNT ska skära ner på bland annat löneadministration, IT och kundtjänst efter sammanslagningen med NTM-koncernen. Det är tråkigt. Tidningen fyller snart 120 år och det har aldrig hänt förut att man har behövt avskeda folk på det sättet. Så det är väldigt trist, det besked som har kommit idag. Hur ser det ut för din egen del? Jag vet inte faktiskt. Alltså det, ingen känner sig säker. Jag har jobbat här i 24 år. Så kompetens för det som ska göras framöver sen. Och det kanske man har, vissa har inte och mer eller mindre. Men det får vi se, det är nästa förhandling. Vilka som får sluta kommer inte att bli klart förrän i januari. Några anställda kommer också erbjudas att flytta till Norrköping. Men det är alltså 40 tjänster som ska bort. Enligt tidningsledningen fanns det ingen möjlighet att behålla. Det är redan idag funktioner uppbyggda inom NTM-koncernen och det är åren ska även den redaktionella verksamheten ses över. I vår under nästa år. Och hur stort det blir det.